alltså på att det första ni gör efter Sverige-matchen är att gå in på Jimmys Instagram-sida och skriva en massa hatiska kommentarer. Är det ett skämt eller? Vänta, vet du vad det sjuka är? Det sjuka är att det är fullvuxna människor som skriver sånt här. Det är fullvuxna människor som sitter och mobbar en spelare, representerar ett land, gör sitt bästa, gör sitt yttersta. Och här sitter ni med chips i soffan, säkert lite dipp till. Men nej, men här ska vi gå in på någons Instagram och skriva saker för att han gjorde inte bra ifrån sig. Han kostade oss det här VM-finalen. Okej. Vad gjorde du för att Sverige ens skulle kvala till VM? Jag vill gärna att du svarar på den frågan, du som skrev kommentarer på Jimmys sida. Du svarar mig. Vad har du gjort för att Sverige ska kvala? Vad har du ens gjort för Sverige? Har du på något vänster representerat Sverige? I någonting överhuvudtaget? Jag är så jävla less på att se detta. Så fort man gör något bra, men då för fan, då är man svensk och du gamla, du fria. Men gör man något minsta lilla tabbe. För fan för er invandrare, för fan för dig kebabskalle, för fan för dig hit och dit. Du ska ut, du är inte svensk, bla bla. Jag är trött på er. Det här är pinsamt. Det här är mobbing på hög nivå. Det är jäkligt tur att han har sånt starkt psyke. Det är tur att han kan gå ut och säga: jag står fortfarande här och representerar mitt land. Jag representerar Sverige. Jag tar inte åt mig av vad som sägs. Det är tur. För hade det varit en annan med lite svagare psyke, den personen hade kunnat begå självmord. Vad hade ni gjort då? Vad hade ni sagt då? Men fan, det var egentligen inte så farligt, herregud, det var ju lite fotboll, fan, men det var nog inte min kommentar som drev honom till detta. Nej, det var säkert kommentaren ovanför min, eller kommentaren under min. Eller nej, vet du vad? Han var säkert redan självmordsbenägen. Helt seriöst. Det är så pinsamt. Och ni skäms inte heller. Ni sitter verkligen där och är stolta. Ni tycker att ni har någonting att säga till om. Jag känner som så att sådana, kommentarer där folk tycker att han gjorde en värdelös insats, kommentarer där folk är flyförbannade över de här besluten han tog, det får de tycka. Jag förstår. Vissa, fotbollen för vissa är det är som en religion. Folk är väldigt passionerade. Jag är en väldigt passionerad människa, så jag kan förstå. Jag har själv spelat fotboll. Jag älskar fotboll än idag och jag följer det. Jag blir ledsen, jag blir arg, jag blir glad. Jag firar som bara den. Du vet, det är som att jag har vunnit på Lotto när mitt lag vinner. Jag förstår. Men prata om insatserna. Prata om det dåliga spelarna gjorde. Prata om det bra spelarna gjorde. Varför ska ni gå på dess etniska bakgrund? Vad har det med någonting att göra? Jag fattar inte. Säg nu att det hade varit en etnisk svensk som hade spelat exakt som Jimmy gjorde. Tagit exakt samma beslut. Kapat den här spelaren i 95:e minuten i straffområdet. Sett till så att Tyskland fick frispark och Tyskland vann med 2-1. Säg att det hade varit en etnisk svensk. Vad hade ni sagt? Vad hade ni kunnat säga? Du är värdelös. Ingen kommer älska dig. Vi vet var du bor. Buhu. Men ni kan inte gå på dem bara. Vad ska ni säga? Jag förstår inte varför man alltid ska ta till med rasism. Det är för mig helt... I don't know. Jag vet inte. Det kanske är för att jag själv är mörkhyad. Och jag skulle inte kunna använda rasism mot någon annan. Det kanske är därför jag inte förstår det. Det finns inte i min värld. Men har man verkligen ett så litet jävla trångsynt vokabulär att man inte kan säga något annat? Om du verkligen kan fotboll så kan du sitta där, analysera situationen, analysera hur personen betedde sig, vilket jävla dumt beslut den tog och prata ut efter det. Men du vet, vi vill inte ha det här i landet, stick härifrån, du är inte värd någonting och du är mörkhyad och ditt skägg och ditt mörka hår och bla bla. Relevans? Frågetecken?
tecken. Ni vet, de som känner mig vet att jag är den sista som kör på rasistkortet i någon situation överhuvudtaget. Men här så börjar jag undra, när man kollar igenom kommentarerna på Jimmys Instagram-sida, det osar ju rasism. Är det sant? Är vi rasister i Sverige? Har vi rasister i Sverige? Shit, det är helt sjukt. Men alltså jag förstår inte, vad får er att tro att ni avgör vem som är svensk? Vem som får känna sig svensk? Vem som får kalla sig svensk? Så länge man gör någonting för Sverige, så länge man sätter Sverige på kartan, då är ni superstolta. Då minsann. Men minsta lilla grej, då är det så här bara, nej, det är inte svensk. Du kan åka härifrån. Du får inte fira midsommar. Du vill inte anpassa dig till de svenska sederna. Och sen när man firar midsommar, haha, stackarn, hon tror hon är svensk. Kolla på henne, hon kommer ju aldrig bli svensk. Okay. So, what do you want me to do? Because I'm a bit confused. Alltså jag kollar här på Jimmys Instagram. Alltså när Jimmy gjorde det här kvitteringsmålet i VM-kvalet mot Frankrike, vilket bidrog till att Sverige inte tog sig vidare någon vart. Då minsann, då var det snack om vart han var ifrån då. Det var toppen, grejt. Äntligen har svenskarna någonting att fira och det var inte en etnisk svensk som gav oss någonting att fira. Nej. Här ska vi se på lite godsaker. Här har vi en goding som säger ut ur landet. Wow. Okej. Här, wow. Jävla landsförrädare. Den du, landsförrädare. Fan, vilket stort ord. Tänk att bli kallad landsförrädare. Det är fan grymt, du vet. Ja. Nej, ut. Du är inte svensk. Hashtag Alex Jonsson. Okej. Trevligt, Alex. Helt jävla ärligt så är du värdelös. Det är en så kallad skam att du får bära på den blågula tröjan. Wow. Det är en skam alltså att han får bära på den blågula tröjan. Gud. Pinsamma jävel, hur fan tänker du när du kapar jäveln vid straffområdet i 95? Helt jävla otroligt. Stanna kvar utanför Sveriges gränser. Vi vill inte ha det här. Vem är vi? Björken. Vem är vi? Det ska jag fan ta och skriva till honom. Jag ska skriva ett meddelande till honom och bara, vem är vi? För jag har inte bett dig att föra min talan. Vem pratar du för? Och det är vi är jättestolta när folk bär den blågula tröjan i något sportsligt sammanhang överhuvudtaget för att de sätter Sverige på kartan och de gör så bra ifrån sig. Men det är bara en tidsfråga. Det är en tidsfråga tills många, jag ska inte säga alla, men tills många avgör att du är inte värd den blågula outfiten längre. Du är inte värd att representera Sverige. Du är inte en svensk. Ja, men hur blev det när Zlatan slutade spela för det svenska landslaget? Då var han inte svenska Zlatan längre. Nej, nu är han minsann arrogant. Jag kommer ihåg när det var okej att han var arrogant, för att då var han så jävla duktig. Han gjorde så mycket för Sverige. Herregud, det är klart han får bete sig som han vill. Han har jobbat sig upp, han har förtjänat detta minsann. Okej. Det är en tidsfråga tills Kadisa Mia inte är svensk längre, va? Nu går det så jävla bra för henne i friidrotten och hon är fy fan, hon är svensk. Det ser man ju på hennes ljusa hy och hennes blonda hår och hennes blåa ögon. Hon är supersvensk, herregud, ända ut i fingertoppen. Men sen när hennes peak går ner, är hon inte svensk längre då? Fastän att hon har gjort allting i Sveriges namn. Hon har satt Sverige på kartan. Hon har jobbat så jävla hårt. Haft på sig blått och gult. Blått och gult. Men när faran är inne, när hon gör någon tabbe, då ska ni avgöra att hon inte är svensk, eller? Ni! Det är helt amazing. Men här, tillbaka till byfånen George här. Helt jävla ärligt så är du värdelös. Det är en så kallad skam att du får bära på den blågula tröjan.
Okej. Och det avgör du eller? Har du någonsin burit på den blågula tröjan? I något sammanhang?